ber man lite utanför storstäderna så hittar man inga bra hotellor. Vi som bor i Malmö, Göteborg, Stockholm, inga problem för det finns ju gathörnen. Men kommer man lite utanför stan så hittar man inte de här bra grejerna. Så detta är som här, och jag är första gången jag är uppe i Göteborg och det är helt fantastiskt. Vi har sålt slut så jag måste köra ner till Lund ikväll och hämta mer te för det är en dag med mässa imorgon också. Choklad är färgbart, målbart, sprutbart, skulpterbart, ätbart. Alltså det är så brett. Det är det som är kul liksom med choklad. Ja, det är som konstigt att måla med, eller hålla på med lera eller med trä eller vad man än gör. Vi har bara valt att göra det med choklad. Egentligen, så enkelt kan man säga. Så att när man är trött på den så behöver man inte slänga den på tippen utan kan man äta upp den istället.